i detta nya politiska landskap. Valet ska hållas den 22 mars nästa år. En unik händelse i svensk historia. En av de få levande svenska politikerna som minns förra extravalet, Lars Leijonborg, som ens var född då, menar jag. Men minns du det? Du var ju född då. Men... Jag var 7 år eller 8 år, låt säga. Vaga minnen. Men hur graderar du den här krisen då? Ja, krisen är ju djup, men jag tror jag satt här igår faktiskt och utvecklade att grundlagen har ett system hur sånt här ska hanteras. Och ja, som vi hörde här, Stefan Löfven påpekade att det här kan ske den 29 december. Mm. Och det beror ju nämligen på att de som skrev grundlagen tyckte att ja, men på 3 månader kan man ändå inte underkänna det väljarna har sagt. Då får man försöka jobba med den riksdag som finns. Mm. I Norge kan man ju inte ha extraval överhuvudtaget. De måste lösa det med det besked väljarna har givit. Det är någon som har sagt att folket kan byta regering, men regeringen kan inte byta folk. Och jag tycker lite grann att för snabbt underkänna det besked som väljarna har givit. Mm. Ja, det var ju en aspekt som man inte och har tänkt på. Och en halv på. Miljard också. Som vi... Ja, dessutom. Ja. Och Stefan Löfven sa ju dessutom, om det är någon som vill knacka på min dörr så vet ni vad den är. Men det kommer ju inte ske. Nej, jag tror att utsikterna att något alliansparti ska sträcka ut en hand och komma med något kompromissförslag här, de är nog ganska små, tror jag. Mm. Ska vi börja fightas lite med en gång? Vems var felet att det gick så här? Jag tror säkert att det var mångas fel. Jag måste säga att jag är väldigt... Man får säga att det här är ett väldigt stort misslyckande från de andra partierna förutom Sverigedemokraterna, att man har låtit det gå så här pass långt, att Sverigedemokraterna har som det partiet som alla partier sa i valrörelsen, vi kommer inte göra oss beroende av dem, vi kommer inte låta dem påverka politiken, så står man där på en presskonferens i veckan och liksom väntar på deras besked. Jag tycker fortfarande att det är liksom ovärdigt de andra partierna. Med det sagt så tror jag, ja, den här ansvarsfrågan bollas nu fram och tillbaka. Jag tror att man kan väl konstatera att efter Sverigedemokraternas besked så var det en ny situation i svensk politik. Då bjöd Stefan Löfven in allianspartierna. De hade redan när de gick in i det mötet bestämt sig för att de inte ville samtala. Jag tror att det var ett misstag. Jag kan förstå logiken fram till dess. Jag kan förstå logiken att man vill rösta på sin egen budget. Jag har ingen liksom, principiell kritik mot det. Men att man inte i det läget sa att okej, vi har ett nytt läge i svensk politik. Hur ska vi nu göra? Det tror jag var ett stort misslyckande. Och efter det, jag kan förstå Stefan Löfven att han inte tyckte att det fanns till slut något annat alternativ. Mm. Formellt är det ju statsministerns ansvar naturligtvis att försöka bilda en regering. Han hade ju flera chanser. Han har inte kommit med konkreta områden där han skulle kunna tänka sig att kompromissa eller någonting. Han säger att han står med en utsträckt hand, men så har det inte varit. Jag noterar att Demoskop redan har gjort en mätning som publiceras i Expressen om vad folk tycker. Och där är det ju Stefan Löfven huvudsakligen som ska bära ansvaret för detta. Och Sverigedemokraterna i nästan lika hög grad, tycker vanligt folk. Mm. Och på tredje plats någonstans. Om vi släpper ansvarsfrågan och blickar framåt. Då. Det kommer naturligtvis en... Alltså det är inte orimligt att vi hamnar i en motsvarande situation med 2 minoritetsblock och Sverigedemokraterna i mitten. Och såklart kommer man hitta en lösning på hur man ska låta minoritetsregeringar regera. Eller? Jag tror det. Jag tycker, om man också blickar tillbaka lite grann, så jag tror att de flesta väljare i valrörelsen uppfattade att det alliansen sa var att vi kommer låta största block regera. Sen visade det sig att det de hade sagt var att vi tänker släppa fram en statsminister men inte en budget. Här behövs det någon ny typ av princip. Sverigedemokraterna är i svensk politik för att stanna. Och med mindre än att det sker väldigt stora förändringar i väljarströmmar så måste man så att säga hitta en princip för hur man ska göra det. Och det tror jag att man kommer göra. Det tycker jag det lät som igår på Annie Lööf och på alliansföreträdaren. Och det, tror jag, det finns ett intresse av det från båda, från flera håll. Och i samma ögonblick man har gjort det så förlorar ju Sverigedemokraterna sin vågmästarroll.
sikt? På lång sikt betyder det naturligtvis att Sverigedemokraterna kommer att kunna utnyttja ett ännu större martyrskap och liksom utmåla sig som den enda riktiga oppositionskraften i det här landet. Så att på lång sikt så skulle en blocköverskridande överenskommelse stärka Sverigedemokraterna. Fast inte så det, där finns det ett problem. Fast det är inte det som diskuteras. Utan, eller den här diskussionen är ju hur, om man kan låta en minoritetsregering regera med en fungerande opposition. Jag är inget stort fan av blockpolitiken. Men om vi nu har de här blocken och de här låsningarna så måste i alla fall landet kunna regeras. Och det är nog bra om man kommer överens, eller det måste man liksom komma överens om nu. Och det är väl någonting bra då i den här diskussionen fram till extraval att man den låsningen försvinner. Ja, man ska väl påpeka att det budgetsystem vi nu har, det infördes lite med den baktanken också. Det här att man röstar om budgeten i klump och inte kan plocka ut godsaker, det ansåg man just skulle hjälpa en minoritetsregering. Men det är möjligt att man måste ytterligare komplettera de reglerna. Jag kan inte den tekniken, men risk är baksidan där, så att säga, att man nekar politiska partier att driva sin politik. Men det är ju att det här martyrskapet möjligen kan växa. Men jag vill också säga att jag håller verkligen med Karin i hela hennes, så att säga, recension av hela systemets hantering av situationen. Det är ett tragiskt misslyckande och det är jättesynd att det har gått så här långt. Mm. Här är det rätt att fortsätta utesluta SD till varje pris? Om partierna tycker att det är rätt så ska de naturligtvis göra det, men på lång sikt så kommer det att bli väldigt dyrt för de partierna. Jag tror att stödet för Sverigedemokraterna kommer att öka på sikt. Det kommer att riskera att något borgerligt parti kanske kommer att röstas bort för att tvinga fram en förändring från de väljare som vi ser sverigedemokratiskt inflytande. Mm. Som vi har sett det ske i Norge och Danmark. Jag tror man får gå tillbaka och fundera på varför partierna har sagt att man inte kan tänka sig ett samarbete kring med Sverigedemokraterna. Det är ju så att säga ingen taktikfråga, det är liksom inget spel, utan det handlar om att man ser att detta är ett parti som kommer ur en nynazistisk miljö med företrädare som gång efter annan kommer med grovt rasistiska uttalanden. Det här handlar om grundläggande värderingar, det är därför man har sagt att man inte vill samarbeta med dem. Och det är ingen princip som man liksom lättvindigt kastar över bord. Så att jag tycker det är rätt utifrån liksom den premissen. Ja, och jag håller med. Jag avskyr deras idégrund. Jag avskyr det här järnrörskillarna och hela den mentaliteten. Men det är ju också då en taktik. Om man avskyr det, hur minimerar man det? Mm. Och där kan man ju då konstatera att den nuvarande taktiken har misslyckats. Det partiet har blivit jättestort, eller ja, ganska stort. Och där någonstans så kommer ju en punkt, hur stor del av svenska folket kan man rasiststämpla, så att säga. Det är naturligtvis inte 13% rasister. Så att det är jättesvårt. Och jag var ju med, du påpekade här i början hur gammal jag är, och jag var ju med på Nydemokratis tid. Och det var ju samma debatt där. De hade ju dock inte det här nazistbakgrunden. Det var ju två glada gubbar liksom, Ian och Bert. Men även de skulle ju isoleras. Men så småningom så sögs de ju ändå in i det politiska systemet. Och de bröt ju ihop inifrån då, så att säga. Så att det jag tycker man också måste vara smart när man väljer taktik. Mm. Om vi tittar på Alliansen nu som går till val, det är ett lite sargat gäng. Och Moderaterna har ju inte ens någon ledare än. Och den som kommer väljas, om nu inte någon av de gamla stofilerna dammas av och kommer tillbaka, så kommer det någon som är orutinerad. Hur allvarligt är det för Alliansen? Ingen i Alliansen tror jag längtar efter det här valet, och jag tror väljarna kommer att uppfatta det här som någon slags andra chansen där det är liksom de här viratade som ska liksom röstas fram det minst dåliga alternativet, om de nu inte uppfattar det som Sverigedemokraterna vill, som en folkomröstning om invandringen. Jag tror att Stefan Löfven vägde nog in att både det näst största och näst största, alltså både Reinfeldt och Åkesson, är borta ur leken, och att då klippa till med ett nyval kan ju ur hans perspektiv vara ganska smart. Men. Jag sände en tanke till Göran Hägglund igår i
Det kan låta märkligt. Men, ja, visst är det fint av mig. Nej, men, Kristdemokraterna är ju ett parti som har gått dåligt i opinionen under hösten. Det finns ju stora risker med ett extra val för ett parti som Kristdemokraterna till exempel som hänger på gärdsgården. Och när nu liksom, diskussionen kommer handla om hur ökar vi stabiliteten, borde vi rösta på liksom, stora partier, hur bryter vi blockpolitiken, det är inte säkert att det gynnar ett parti som Kristdemokraterna. Så att för Alliansens del innebär det ju också risker på det viset. Jag tror inte alls att man är glad över det här beskedet. Jag tror att man hade hoppats på en helt och sett framför sig en helt annan utveckling. Jag vet inte, jag har inte alltid varit jättepositiv till Stefan Löfvens ledarskap, men någonstans var det liksom en befrielse igår att han bestämde sig och sa nej, nog är nog, jag orkar inte längre, nu tar vi om den här fighten. Men det är en risk, och så får väljarna avgöra. Det är en risk för alla egentligen. Det är en jätteriskabel strategi, jag hade hoppats att man hade kunnat lösa det. Men... Ja, tack så mycket. Det.